slaghögen. Marcus Demort är inget man skojar med. The guy's name is Madapassa. He's been living in Stockholm. Tjena allihopa, tjena mina passor. Mina passor, ni vet den här engelsman som pratar om mig. Ni måste först höra vad han säger. Han kan inte svenska, han fattar ingenting vad jag säger för min life. Det är allt Bawan Passa, Taransa Passa som har skickat video till honom. För han ska fixa video på mig, jag ska inte kunna ta mig till England. Och folk ska tänka jag är farligt och folk ska vara rädd för mig. Men ni känner mig, vem jag är. Jag är inte farligt och jag vill inte folk ska tänka jag är farligt. Jag gör content till mina modapassor, till mina tittare. Så om jag visar dig någonting på liven eller... Ni vet vart jag är folket, ni vet exakt vart jag är. Nu jag är framme i London men ni vet vart jag var. Jag var i gränsen mot London. Så där det finns galna folk, de var bevapnade och sånt. Kanske jag har visat vapen och sånt också. Men ni vet vem jag är folket, det är allt content. Ni ska inte lyssna på skitsnack. Det är allt Bawan Passa, Taransa Passa, Mada Passa som gömmer sig i fucking Kurdistan som en rötta mannen. Kom Mada Passa till fucking Europa eller kom till England. I gonna show you Mada Passa. Jag kommer ta för dig Daniela Passa, du måste veta. När jag är klar från England om några dagar, jag kommer åka till Kurdistan för jag ska ta mig till Daniela. Och jag ska ta Daniela tillbaka till Sverige. Kärlek och respekt är, när jag är live så kom in på min live om någon kan engelska, ni ska hjälpa mig, vi ska prata om det. För att det här engelsman, Mada Passa, man som har sagt mig, det kan man ska fatta någonting. Han ska veta vem är Mada Passa. Vem är Mada fucking Passa, man? Man sitter mörkt där.